Det är liksom olika bord här, och coola gänget här, du vet, så här, Marocko, asiat. Ja, liksom, liksom, du vet hur det var svart. Ja, liksom, shit, vad märker det? Fan, ni har ju typ såhär luftmånglat och runkat hela jävla tiden. Det är helt sjukt, och såhär, och sen har vi lite lagom svennebananbordet där, lite såhär, ja, men jag är fin. Så har vi Lollo. Men jag orkar inte. Du måste vara tomma så länge och så. Däremot hennes rumpisen där. Du är ju så du ser så vit pojka som rör rör dig. Helt större huvud. Ja, vad fan, hur mår ni? Isabel, och du heter? Abbe. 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 Jag vill bli till Abbe. Abbe, marokkan. Yes. Yes, och är det din brorsa? Nej, men det är så. Jag var inte rädd för dig först, för du ser ut som en av de nazisterna som jag var på 90-talet. Till exempel. Jag tänkte, wow, han är här igen. Vilken stad är du nu, Fossa? Jönköping. Känner du sig passa släkten? Nej, det gör jag. Nej, för de är sagt att jag får göra det. Ja, det är det. Aldrig. Är det din vita tjej? Nej, han är svart i Jönköping. Jaha. Är du? Har du inte svart i dig? Nej, jag har inte det. Vill du ha det? Jag beter sig och sa. Ja, det här är intressant. Marocko, nu ska vi göra det här. Jag filmar detta nu. Hur beter man sig som en svart vita mannen? Snälla, säg! Håll käften. Det är bra på det. Herregud, vilken Lollo. Hon är ju varken svart eller vit. Hon är ju den som blir utröstad innan hon kliver på planet till Robinson. Det är liksom... Det är du det. Vi ska bara, jag har råd med en gängknull här. Så. Hon bara, haj, vad är det? Det är så här det blir när vi har corona i huset.